Adam, drafthelgen är över här nu. Berätta lite om intrycken och hur det känns här. Jo, det känns riktigt bra. Det känns som att jag kom till en bra organisation och ja, men jag vet rätt så mycket om staden och bakgrunden i laget, och de har väl rätt så många Stanley Cup-vinster också. Så det känns riktigt bra. Chicago var väl ett av lagen också som hade visat mest intresse, eller åtminstone hade haft flest möten med det. Ja, jag tror jag träffade dem 4 gånger på Combine, och sen har jag träffat dem rätt så många gånger innan det också. Så ja, men det kändes bra redan från början, så man hade väl lite på känn att det skulle bli dem. Det finns ju ett gäng svenskar i laget och har gjort det i många år nu. Hur ser du på dem och vad har du för bild av de svenskarna som har varit där? Jo, jag vet ju, Hjalmarsson var ju där i 10 år, sen Erik Gustafsson är ju där. Sen Gustav Forsling är väl där nu, upp och ner i år eller så. Så man har väl lite koll, och sen åker ju Lukas Karlsson över nu. Så man känner väl någon, men ja, det är ju skönt att det är någon mer svensk som man inte behöver prata engelska hela tiden. Vad har du för bild av staden då? Du var ju där förstås i fjol när Jesper var draftad av New Jersey. Jo, det är en riktigt fin stad där man kan väl gå runt och kolla hur länge som helst liksom. Man ser något nytt hela tiden, så det är en riktigt fin stad där. Hur mycket reaktioner har du fått från folk runt omkring då här, vänner och familj och släkt och andra som har hört av sig efter att det blev Chicago? Jo, jag har fått rätt så många grattishälsningar, men det är sånt uppskattar man. Det gör man, det är stort, och det här händer ju bara en gång, så det är riktigt roligt här. Kan du berätta lite om samtalet från Taves också lite mer? Det gick så fort när vi pratade om det senast. Alltså, när ringde han och hur gick det till? Han ringde typ direkt efter. Jag gick och skakade hand med alla vid bordet, sen gick jag backstage, och så kommer en kille från Chicago och säger att Taves är på FaceTime. Så då var det bara att hugga in och ta luren. Och då pratade vi lite, och han sa väl att han hade kollat på mina highlights och sånt. Så det var ett ögonblick man aldrig kommer glömma. Nu förstås när man är här och det är väldigt aktuellt med draften, så förstår jag att man drömmer om att spela här redan imorgon. Men vad är en mer realistisk bild av framtiden då, tycker du? Ja, det är klart man vill spela NHL. Nu, men det gäller att jag vill ta nästa steg och utvecklas, och jag tror jag kan göra det bra i Brynäs nästa år, för vi har 8 bra, riktigt bra backar som tävlar om att få speltid liksom, så jag tror det är bra konkurrenssituation i Brynäs, och det är det man blir bättre av. Det här året kommer ju till sitt slut nu kan man ju säga, i och med det här också. Det är tidigt förstås, men kan du reflektera lite om hur det har varit och allt och varit med om den här säsongen? Ja, det har ju varit lite upp och ner. Man har väl tänkt rätt så mycket på att det är draften och så. Men sen så är det ju riktigt roligt där. Det är ju inte alla som får med om sånt här. Man har inte tagit in riktigt än vad man har gått igenom och så. Men ja, det kommer nog snart sjunka in, och då förstår man nog hur stort det är. Berätta lite vad du ska göra här nu i sommar, och både ta det lugnt och vila förstås, men även vad som gäller med hockeymässigt. Ja, jag åker till New Jersey nu i en vecka och ska vara där på en liten semester och samtidigt agentcamp. Och sen åker jag hem till Hemmore 2 veckor, och sen åker jag över till Chicago på deras development camp. Sen efter det får vi se om man är tillräckligt bra, så om man får åka till på rookie campen eller om man får träna på med Brynäs.